från Mälla. Ni vill ha mig från Mälla? Det är bara Dahlberg som vill. Jag vill inte. Ser du vad du ställer till med, Dami? Ja. Det är mycket att reda på.
you. Då börjar vi närma oss slutet. Den här spelningen. Ja, det var för några år, det var några år sedan så vi fotade bandbilden som var ute på Myra och fotade. Så sa jag till Jogge för att vi skulle få känsla, så sa jag det att tänk nu att du har vuxit upp med den här myren, som ett, ja, att du bara kommer härifrån. Och då sa jag, ja men det gör vi ju, så det är lätt. Och då gjorde vi den här låten. Brusa lite så här. We'll be right back.
så mycket.